Jag klipper med i trumman som en bortklippt scen. Ja. Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag har vi ett samarbete med det här, jag tror det är japanskt candyföretag eller godisföretag. Det heter Japanese Candy Ninja. Och det här, vi ska testa vad de har för någonting. Jag vet ingenting vad som finns i den här boxen. Och det kommer säkert vara en massa typ, ja jag vet inte, weird stuff. Är du redo för att testa? Ja, vi ska börja på idag och vi ska ha, som sagt idag så som jag sa, det är olika japanska godisar från Japan och jag litar in. Får jag japansk godis kanske så det hade suckats många gott eller men det här är inte kul att testa. Nej! Vi måste testa nytt. Man måste testa nytt men vi öppnar och så får vi som se vad jag blir. Jag är nyfiken, ja. Först det kommer upp och fel väg. Allting är fel väg. Så det ser det ut. Det första som kommer nu är en... Oho, fevägverk, någonting som är typ... Jag skulle gissa på det här är typ... Jag gissar på det här liknande som sockervadd. Och jag tror det är en sån DIY-kit, så det var som att det är grunk och man ska lägga på slickepin, en slickepin som finns i det här. Men ska vi testa och göra det eller? Ja, vi ska öppna. Vi ska smaka på allting så. Ja. Men det är bara... Så. Man ska göra själv, så jag tror man ska blanda med vatten eller något. Ja. Okej, ja. Två olika pulver. Tre var det skillnaden. Jeez. Är någonting till här då? Står det några instruktioner? Ja, men på typ... Ja, men gärna bara visar det, alltså som... Jag vet inte om du får filma det här. Alltså det först så ska du ta något typ vatten-ish. Så man blandar om med... Och så santer du vatten på en av där. Och så blandar du om här. Och så santer man sist de här så... Typ, alltså du ska ha en stor och vi ska hämta vatten typ. Men så den... jag kan vara mandarinska! Jätteenkelt! Nä. Lägg lite bara, typ. Så den. Ja, börja med det. Så lägger vi med i sån om jag skulle behöva. Du måste kanske ta med. Okej, let's go. Så ska man hämta typ bara. Jag vet inte, ska vi hälla typ allt det här borta här och så rör du om då. Ja, det ser giftigt ut på riktigt, det ser typ giftigt ut. Nej, jag vet inte om det gillar lite giftigt ut, jag tänker bara på att det så det är väl då... Som det man sätter i diskmaskin? Nej. Okej, nu fick jag nära kemi. Jaha. Okej. Wow. What? What? Okej, så det är typ... Jag vet inte. Vad tycker du för oss? Inte vad jag är äcklig med att äta med det. Inte vad jag är märkvärdigt. Alltså... Om det här är vad japaner tycker är gott så... Jag tycker inte det var märkvärdigt. Typ vanlig godis. Det smakar som marängsmet på riktigt. Maränge? Nej, men det är ju som ofärdig marängsmet. Och så med typ... Med fruktansvärt mycket socker, ja. Och med jo, faktiskt. Alltså jättemycket socker. Jösses, alltså... Ja, okej, nu tog jag upp en, vad heter det här, ny grej, någon form av... Rätt mjölkpaket. Ja, jag ser ut som ett lilla juicepaket. Finns det några fler i det för att jag tänker att om jag tar en och då tar en. Sour milk. Ja, men jag testar på den här då. Jag har apelsinjuice och jag får surmjölk. Tack så mycket. Den här tar jag och den här får... Ja. Jag tror det. Eller så är det bara en. Jo, nej, det var fler så vi kan... Vet du de här liknar faktiskt? Till en nästan är det splatterkulor. Ja, faktiskt. Ah, det blir ju... Bra, Jakob, bra. Ta ett på att smaka på jag håller på att putta på det här. Okej.
Just. Jag hoppas inte smaka surmjölk. Och så poppar jag ut. Jag smakar lite surt och lite socker. Så jävla. Alltså det var inte någon, alltså totalt ätbar, men alltså inte någonting att hurra över. Ja, alltså, jag skulle säga det här skulle vara sämsta köp jag skulle någonstans köpa. Alltså, jag ska smaka det här apelsidor bara för att se om det var något bättre. Men. Jag får inte någonting. Okej, jag var dumbast någon annan med att smaka det här. Chocolate chip cookie eller scone. Scone. Alltså inte det är som att typ lappar ni, så det är det scone. Scone? Ja. Det är som att du typ har typ... Nej, jag vet faktiskt inte scone. Alltså du tänkt lyckokaka? Lyckokaka, ja, okej. Ja, kom test. Och jag tar den här. Vet du vad jag står på åt? Nej. Det är på bara mandarin eller något sånt. Jag tänker att det är ett språk, mandarin. Ja, men det är ju typ asiatiska språk. Ta då, bryter åt åt det. Så det är så han ut. Tycker det ser ut som en typ choklad eller sånt som det är chocolate chip cookie. Ja, men då ska jag bryta. Jag ska bryta, du får bryta också. Åh, oh, ja. Den här var ju riktigt bra. Varsågod. Okej, okay, men ska vi börja med den här? Mm. Va? Jag trodde den skulle vara söt. Vad är god? Det som knäcker bra. Knäckebröd! Ja. Det här ska jag nog kunna sitta stek på. Jag tyckte det var sin god, ja. Mm, men jag tyckte det var närmare. Nu ska vi testa den här då. Vad fan ska på? Inte någonting. Nej, vi tar vi... Nästa! Nästa! Jag tar den här. Och jag tar den här. Jag tror det är någon sorts geléaktig grej. Jag har inte 100%. Men... Och det här vet jag vad är typ. För det här är typ, gör du vid TikTok typ. Det ska som typ hela. Så får jag typ ska helt tydligen ta den. Så jag ska testa det här. Jag är nog fascinerad här. Ja, jag hade rätt en gelésak. Wiggle wiggle. Men du ska det kommer typ sprut över hela bordet. Men det är ju som gelépudding här. Jaha, okej, okay, ja just det. Ja, okej. Okay. Ja. Men jag bara äta test bara på så länge. Okej, okay, ska jag börja testa bara. Va? Tänkte du spotta ut det? Mm. Varför här? För jag hade äcklig känsla i munnen. Okej. Min smakar den alltså, vad smakar din? Det är inte så som sådär dräkt, den får man känna bara att... Ja, jag fick riktigt sådär video som... Alltså, speciously... Men det var svingod. Jo, men det var jättegod alltså. Min smakade den, så han var riktigt bra. Nu kör vi shot på nästa. Vet du vad ens... Jag skulle kunna vara... Happy Halloween här, var det färdigt här, tyvärr. Ja, här var första en sån. Så vi shotar på det här, då. Mm. Och så ser vi... Mm. Aluminium så är inte bra. Åh, fy. Jag tänker, vet du vad jag tänker på att det är på det här? En torr, alltså gär, liknande som torr, vet du, som kladdkaka, typ. Men det måste ju vara här, typ. Tänk om det är frukt, det är typ dadlar eller ratonerad. Uff. Får jag doft efter det? Ja. Du behöver lägga hela näsan på. Men åh, det här är ju också typ något med soja. Nej. Jag tar... Det var så god. Ja. Okej, men det är ju stabilt. Nu har jag visst... Nej, här är sjögräs typ.
är 20 det är runt majs. Ja. Ja, sjögräs runt majs. Au. Nej, sockervad. Tänkte jag på. Så hoppar vi till nästa. Det här är väldigt vad. Och testa på det här. Hoppar. Ta en upp en till då bara. Okej. Okay. Och så kör vi. Överblick, ja. Ja, jag är det här. Jag vet inte vad det här ska likna, men här är en typ av... Piller. Piller och något slag. Hoppas inte vi blir... Overdose. Joke, nej, det ska man inte känna om. Men jag tror det är några sorters karameller med jordgubbssmak. Det här är majs. Jaha, nej, men då... Tror jag. Jag vill testa det, men jag tar det först. Och så testar jag det här först. Nej, inte alls. Det luktar faktiskt prickig korv. Åh, det gör det. Mm. Men det här var god. Det här smakar hallon eller jordgubb. Jag vet. Du kan trycka på det. Nej, jag vet inte. Så det. Men det smakar hallon eller jordgubb. Hy. Jag tyckte det här var bra. Det här kan jag ta en gång till. Det här var jättebra. Men jag fick inte en röd hallon. Nej, men ta en röd då. Jag sitter och påtar på den där som är hungran. Valp. Men det var riktigt god, tyckte jag. Blö. Ja, ska vi... Ja. Håll länge på nytt. Ja, ja, stort samma. Då ska vi ta plågor. Men det luktar faktiskt som typ salami eller något redan. Salami. Mm. Ja, alltså... Lite som pizza. Vad är det verkligen då? Jag trodde det skulle vara värme. Okej. Okay. Jag tyckte på helt okej. Vi provar på några chips. Aktigt. Chips. Så, vad det här får man tänka på är typ som det är majsbollar och här en bläckfisk på så jag kan tänka mig att det smakar som bläckfisk eller någonting. Jag tror det bara för skoja. Jag tror det bara för skoja. Så bara. Ja, jag tror du kan riva upp det direkt. Först, aha, du fick det. Ja, det ser det. Som här är. Vi måste lukta in det, lukta bra. Vänta lite. Hallå, du bara... Nej. Chill down, man. Jo. Luktar fiskmat? Nej. Ja, hej Joe. Hej Joe, visst. Jag luktar fiskmat. Jag luktar fiskmat. Nej. Har du ätit fiskmat, eller? Nej, men jag är ju som... Jag luktar på det. Jag luktar på fiskmat, ja. Nå, vi tar en och ja, vi tar en och ser något då. Tack så mycket. Förresten, skål! Skål, skål. Okej, okay, jag hade fel. Men smakar typ majsbollar med lite saltsmak. Jag tänker bara på det grund i bonmaten igen. Bonmat, jättegott. Mm. Ja, men alltså fullt ätbart, men... Men vi tar nästa. Ja, vi gör det här. Chocolate. Coca-Cola, chocolate. Cookie. Chocolate cookie. Coca-Cola står det. Nej, cocoa. Alltså cocoa. Teren. Så det här är väl också någon sorts småbröd av någon så sakerligt. Men jag vet inte. Oh, ja, jag gissar. Det var en lilla kaku. Kommer att smula över hela. Nej, jag gjorde inte faktiskt. Jag måste inte för att det var mindre. Jävla lyckost. Mm. Mm, men här var lite sån chokladbitar i. Det var bra. Det gjorde faktiskt inte sämre. Det här var... Det finns en ny gubbe. Mm, kanske det finns. No, inte något du märker, men... Nej, men det smakar precis som den som man bara... Säkert finns det någon som smakar ungefär så det. Jo, jag vet minst vad det heter. Den här finns exakt som man är ganska lika. Men ja, då hoppar vi till nästa. Och det här känns som en gelé här också, så jag tror... Får jag se på? Jag undrar om det här ser ut som ketchup. Nej. Jag började tänka på ketchup, typ. Ja, vet du, men då får jag ta det här. Så tar jag ketchup. Han tror det är ketchup, jag tror inte ketchup.
Och nu ska jag inte säga, men... Det är naturligtvis salt med soja nu igen. Fan då. Ej, alltså ta runt med orden, det är svärorden. Oh, sorry. Men usch. Ja, det får man, det kommer fula ankungen. Ja, ja. Simmar ja. Förbi. Förlåt. Ja. I have sinned. Nej, men det är naturligtvis äckligt. Men ja, men är det är som typ... Alltså, jag tänker... Det är det här geléaktiga igen. Nej. Det är inte alls det här. Det som då typ hade typ en gång... Eller jag tänker på en godis som då typ hade... Den lämnade flera veckor i typ i din... Aha, okej. Okay, no. Luktar. Inte nå. No. No, du får äta det och jag... Vi, det här är en av en kex med soja. Lukt. Inte var ketchup. Nej, men... Okej, ja. Ja, ja. Skål. Alltså skål och skål. Hur många skulle säga skål, eller? Nej, inte vet jag. Skål. Det var väl tion där. Mm. No, ja. Salt. Äcklig. Åh fy. Åh herregud. Det var det bästa jag var med. Jaha. Vad smakar det? Alltså det var inte gott. Beskriv. Alltså typ... Jag vet inte, det var typ... Salt och äcklig. Tack för idag. Och yes. Idag så kommer en ny video. Nej, det var inte alls så. Idag. Och så hörs vi i nästa video, heter det. Ciao.